Ja, 1-1 borta mot Jönköping Södra. Så här efter matchen, spontan känsla, är du nöjd med poängen? Nej, det kan jag inte säga att jag är, för att jag tycker att vi har rätt så stora målchanser, men vi har varsin halvlek, så att på det sättet så är det väl rätt liksom. Men att vi har rätt så stora chanser. De har också stora chanser såklart. Så att det kanske är rättvist, men det känns ju inte roligt att släppa in en sån där hörna, så kan man säga. Vad är känslan nu in i paus med 1-0 igen? Att vi har gjort en stabil första halvlek, vi har gjort det på ett bra sätt. Vi visste deras styrkor, jag tyckte vi fick bort dem rätt så mycket och vi fick till våra rätt så bra. Så att jag var rätt så nöjd med första halvlek. Och vi hade ett möte i veckan med kreatörerna, kan man säga. Jag tyckte att det är samspelet, hur upplevde du det första halvlek? Ja, första halvlek är jättebra, men den här gräsplanen släppte rätt så mycket och det var svårt att spela. Jag är lite besviken med valen ibland på hur vi passar. Jag tycker man måste vara lite mer spelskicklig och fatta att vi ska lägga in bakom. När vi gör det, då får man två frilägen. Jag saknar lite den kvaliteten faktiskt, att förstå att vi måste lägga in bakom när det är jättetrångt och felvänt och bollen stöts över som helst. Då kan vi inte spela korta bollar, även om vi vill det från liksom, försöka göra det. Man måste förstå att det går inte, och då måste man vara taktiskt skicklig. Vad är det Gisa där gör annorlunda än andra som ska? Eller är det vi som gör något annorlunda? Jag tycker inte att vi är tillräckligt skickliga och slår i dem bakom. Då för att de kan kliva på, och de gör det för att vi ska hålla på och kradda. Och när vi gör det så vinner de mycket bollar. Och det är det som ställer till det just i vårt egna spel, som gör att vi får dåligt passningsspel. Sen försvarsmässigt är jag rätt så nöjd ändå. Tycker vi har rätt så bra kontroll. Mm. Målet, fin nick. Ja, jättefin hörna. Jobbar lite med den där och nu satt den, så det var jättebra. Mm. Så släpper vi in en på hörna. Besviken över pass såklart. Jättebesviken, och jag tycker att vi kan inte släppa in en nick därifrån som får gå in. Jag tycker inte att det är godkänt.